Så då går vi mot bilen. Så bara säga till Anna. Anna? Ja? Jag flyttar över getterna nu. Ja, hej. Ja, hej då. Så. Nu är getingarna på i sin andra hage. Och jag och Bebbe ska åka till Leos. Redo att åka? Ja. Ja. Bra, då åker vi. Massa krokodiler här nere. Vill du åka den? Ja, sätt dig där då. Det sitter mitt knä. Åker vi ner här nere då? Ja. Kolla vilken boll det är. Oj. Är det glass? Vi vill hänga med. Här är det. Oj, oj, oj. Du får gå på den. Så ja. Akta nu så de inte tar dig. Ormarna kan ta dig. Pappa får
stå här på de här stenarna så inte krokodilerna tar pappa. Oj, oj, oj. Hur ska du göra nu? Ser du den stora, stora munnen där? Jag är på väg att ta snuttisen. Hur ska vi göra? Nej, akta, akta, akta. Skynda, skynda. Oj, oj, oj. Så.